Anders Pilblads förvandling får tittarna att reagera, visar upp nya looken i TV. Anders Pilblad visar upp utseendeförändringen i Nyhetsmorgon, vilket får tittarna att reagera. Anders Pilblad, 55, har varit en del av tittarfavoriten Nyhetsmorgon i TV4 sedan många år tillbaka och är idag en av våra mest folkkära programledare. Vi ser honom ofta tillsammans med någon av sina underbara kollegor i studion, och ibland håller han i sändningen helt på egen hand. En sak som är säker är att Anders är ett riktigt proffs, och att tittarna fullkomligt älskar honom. Anders Pilblads nya look. Under torsdagen ledde han halva programmet tillsammans med kollegan Rania Emo-Uno Olsson, som också är en fantastisk programledare. Programmet bjöd, i vanlig ordning, på en hel del spännande gäster och viktiga ämnen. Men det var även något annat som snodde en del av tittarnas uppmärksamhet. Anders visade nämligen upp sin nya frisyr för första gången i TV. Och vi kan bara säga wow, vilken snygg look! Tittarnas fina ord om Anders nya frisyr. Ja, det var flera tittare som lade märke till förändringen. Och i Nyhetsmorgons kommentarsfält på Instagram råder det inga tvivel om att alla är överens om att frisyren passar Anders otroligt bra. Klädsam frisyr Anders. Ser ut som en yngre upplaga av dig. Jättefint. Skriver en person. Snygg i håret du blivit Anders. Mycket klädsamt. Skriver en annan. Fin du är i håret Anders. Skriver en tredje.